Tusen tack för det du är här. Tusen tack för din nåde, far. Tusen tack att du älskar oss, Jesus, med en evig kärlighet. Tusen tack, Herre, att du ser var enkelt av oss. Du vet, Herre Jesus, hur det är i våra hjärta, Jesus. Du vet, Jesus, om vår längsel, om vår nöd, vår behov, Herre. Vår sorg, Herre Jesus. Du vet om allt, Jesus. Tusen tack för att vi vet att du är här. Icke bara som en gäst, Herre. Du är här, Jesus, för att välsigna oss, Herre. Vi prisar dig och vi lovar dig, Jesus. Tack, Herre, för det är därför, Jesus, du kom. Herre, därför skapade du människa, gjorde du människa, Jesus, till att bli välsignad. Välsignad av din nåd, av din kärlighet, Herre, av dina gaver, Jesus, Herre. Människa, hur du skulle njuta, Jesus, och ta emot din nåd, din tillgivelse. Jesus, vi prisar dig. Tusen tack för denna kvällen. Tusen tack för det du har nu för oss alla, Jesus. Tusen tack, Herre, för att vi ska gå, Herre, härifrån, berikat av din nåd, berikat av ditt närvaro. Jesus, vi prisar dig. Vi ber, Jesus, om din uppenbaring. Vi ber, Jesus, att du öppnar ditt ord för oss, Jesus. Herre, ingen av oss är expert. Det är bara du som är expert. Men vi tränger din nåd. Vi tränger din uppenbaring. Vi tränger, Jesus, att veta mer av dig. Vi tränger att känna mer av dig. Vi tränger, Herre Jesus, och växa i kunskap och nåd hos dig, far. Vi prisar dig. Jag ber om välsignelse över mina syskon, Jesus, och deras familja. Alla de som har representerat här, Jesus. Vi prisar dig. Vi lovar dig. De som icke kunde komma, Jesus. Herre, du välsigne de hur de är, Herre. Vi prisar dig. Tack, Jesus. Tusen tack, far. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Jag gläder mig väldigt, väldigt, väldigt när någon ny bror och syster kommer. Och jag ser flera nya ansikten här idag. Och jag hoppas att de blir smittet i de grader att de kan inte lade vara och komma igen. Så halleluja. Tack Jesus. Och ja. Till deras som är nya. Det är alltid den samma välsignelse, inte sant? Att det är någon ny som kommer, så vi är nöjda till att gänta efter den. Vi ska vara väldigt sån idag. Men jag tänkte på att begynna med att se väldigt klart om en gång. Att vi har nu varit nästan 2 år i skapelsenberättningen i kapitel 1 i första Mosebok. Nästan 2 år. Och det är fantastiskt. Och jag tror att vi kunde begynna på nytt och vara 1 år till. För att det är massa som vi kan finna. Eller Herren kan uppenbara för oss. Poängen. Och det som är kärnan här. Det är att egentligen. Detta är mitt eget konklusion. Som jag är icke rädd att du är oenig. Jag är icke rädd att du syns att det jag säger är du är oenig. Så länge som du har en bibelsk fundament. Hvis du har bara traditioner och det du har hört. Det är inte så väldigt mycket auktoritet i det. För det är ordet som är auktoritet. Det andra ting är att vi måste vara klara över att Herren ger en uppenbaring till till varje av sina barn. Allesammans har en uppenbaring. Och jag har sagt många gånger, den gång som vi kommer till himmelen. Så ska din uppenbaring samlas med miljarder andra. Och när alla uppenbaringen är samlat, så ska du se att det dannas den vidunderliga person, Jesus. Fantastisk. Skapelsenberättningen, egentligen, det är en uppenbaring av Kristus i oss. Skapelsenberättningen, hvis du gräver lite som vi har gjort, det är att komma till att det är detta som faktiskt är något som rör mitt hjärta. När jag tänkte på att den evige Gud, den allmäktige Gud, den vidunderliga Gud som kan allt och vet allt. Och ja, den superlativ, denne Gud som kunde göra sån och allt försvinna och skapa vad han vill, hur han vill och när han vill. Denne Gud allikevel har ett hopp. Kan du tänka dig, Gud har ett hopp. Halleluja. Välkommen kära bror. Och kan du tänka dig, Gud, den allmäktige, har ett hopp. Ja, och det hoppet som Gud, Fadern, bär i sitt hjärta, det är, det står först i Kolossens kapitel 1, vers 27. Vi ska skriva alla bibelverser som Kolossens 1, 27. Och där står, Kristus i dere.
hoppets om härlighet. Och det är det hoppet som Gud fadern har. Det är icke Paulus. Nej. Nej. Det är icke Paulus. Av och till pratar vi för mig om Paulus, syns jag. Det är icke Paulus i tur. Det är Guds hopp. För i fadern har ett hopp. Vilken hopp? Fadern önskar att se i varenaste en av människa som existerar det högaste dröm och det högaste längsel som Gud fadern har. Det är att se att du beväger dig och du lever och du existerar full av Jesus. Det är Guds faders hopp. Kristus i dig. Hoppet om härlighet. Guds härlighet, det blir gitt och uppenbart i personen Jesus. Sant? Och detta är bekräftat många gånger. Och Jesus Kristus, vår Gud, vår frälse, vår hyrde, vår vän, vår förlossare, allt det som finns, Jesus själv säger. Sant? Att han säger till pappan sin, när han bär sin bön på Getsemane, när han sveter blodet, när han bär den otroliga byrde som dina och mina synder gör, när han knäler där, sant? Och disciplinen är bara några få meter från han, grejer inte att följa med en gång, de sover. Men han står för sin far och han bär sin bön. Det är Jesu bön, Johannes 17. Och när han knäler där och han ber, och så säger han i kapitel 17 i Johannes evangelium, den härlighet som du har gett mig, den har jag gett dem. Det betyder Guds härlighet som från för världens grund var belagt. Du tänker på det. Tänk på detta. Johannes 17, 24. Johannes 17, 24. Far, jag vill att de som du har gett mig, vem är dem? Alla. Alla, alla, alla. Jag vill att dem som du har gett mig ska vara där. Icke här, men där var jag är. Det vill säga, Jesus beväger sig, Jesus går där och där och där. Och han vill att vi ska vara akkurat där. Men han, vi ska vara där. Far, jag vill att den som du har gett mig ska vara där var jag är. För att jag ska se den härlighet som du har gett mig. För du har älskat mig ifrån för världens grundvål blev lagt. Guds härlighet vilar över Jesus ifrån för världens grundvål blev lagt. Och Jesus har gett den vidare till dig. Kan du tänka dig så fantastiskt? Att du är en gestan för Guds härlighet. Enten du tror eller inte. Enten du ser det eller inte. Men Guds härlighet är i dig. Icke på grund av det du gör eller inte gör. Icke på grund av det du ser eller inte ser. Men på grund av det är han ser. För han har sagt och han har gjort det. Och då tillbaka till detta hoppet av Gud. Om att se Kristus i oss. Hoppet om härlighet. Hela jorden, det står i profeten Habakkuk, i kapitel 3. Och så står i salmen 72. Det står att hela jorden ska vara full av Guds härlighet. Sant? Och detta är Guds hopp. Och detta finner vi från första kapitel i första Mosebok. Att Gud vill se sin son i oss. Att Gud vill se att hans verk som han gjorde från för världens grund var belagt. Första Peter kapitel 1. Du kan läsa från vers 17 och så vidare. Där står att dere vet att dere blev köpt icke med sölv och guld men med Kristi dyrebare blod som ett lamm som var utsatt till att bli slaktet. Och detta var bestämt ifrån för världens grund var belagt. Så det är inte någon tillfällighet. Detta är bestämt ifrån för världens grundvalet här. För jorden blev till. För himmelen blev till. För solen blev till. Så existerar du. Och din lille.
För allt detta i Jesu hjärte, i Guds hjärte, är du där på plats på grund av Jesus nåde, på grund av Guds kärlighet och härlighet, på grund av den heligons kärlighet och kraft. Och där tänker vi, grejt, första Mosebok, varför studerar vi det? Att det bara för att gå i diskussion med vilken skapelsens teori är riktigare? Nej, i varje fall det är inte det som Herren har lagt ner i mitt hjärte. Grunden till detta, det är att vi ska veta, vem är du i Kristus? Vem är Jesus i dig? Och vem är Gud för oss? Alltid. På vilken måte första Mosebok uppenbarar Kristi kors? På vilken måte första Mosebok uppenbarar Jesu blod? På vilken måte från första Mosebok av Gud Fadern ropar ut, Jesus älskar dig. Jesus älskar dig. Jesus älskar dig. Det är en rop av Guds hjärte, av pappas hjärte. Jesus älskar dig. För mig, det blev nog en väldigt speciellt detta. Från begynnelsen av, från första tiden är när jag begynte att känna Jesus kärlighet och Guds kärlighet. En fars kärlighet. En pappas kärlighet, en som bryr sig, en pappa som är mäktig, en pappa som älskar mig, en pappa som står icke med kritik och fördömelse och pekar fingrarna och bara eländighet och som väldigt som, ja, som en diktator utan någon kärlighet. Men min far i himmelen, han är full av nåd, full av kärlighet, full av godhet. Det står så fantastiskt att han jublar över oss med friderop. Han jublar över oss med friderop. Gud Fader gläder sig i dig. Fadern i himmelen, han jublar när han ser dig att du ser Kristus. Fadern älskar dig med en evig kärlighet. Det står skrevet, med evig kärlighet har jag älskat dig. Jeremia 34, ja. Med evig kärlighet har jag älskat dig. Därför har jag lagt min miskunnhet värre vid. Detta är pappa. Detta är min far. Som ni vet, jag fick aldrig möta min far. Aldrig, jag har sett aldrig. Men den där som jag blev frälst. Är farte. Nå, här är en pappa som är vidunderlig. En mäktig far. Som du kan löpa och skylla dig i. Det var min bästa far som var min pappa. Eller hade den pappas roll hos mig. Och det var något som för mig var väldigt gott. Det var att han hade en som en möbelfabrik. Och jag husker att han var inte så hög. Men han var väldigt kraftig. Och han hade en jämpestora händer. Jag husker det. Stora händer och mäktiga sån. Och jag husker många gånger. Du vet, detta är sån, det var en ting som jag aldrig likte och det var mjölk. Jag likte aldrig mjölk. Sant? Och på den tiden när jag var liten, sant? Där gick han en vagn med häst och de sålde mjölk. Och så löp bestemor och köpte mjölk. Sant? Och så hade de mjölk inne på köken. Och så jag löp till fabriken, till möbelfabriken. Och så tog jag 3 spoon och så kastade 3 spoon in i mjölken. För att icke dricka. Och så, när jag såg att de uppdagade mig, så löp jag till bästa far. Jag kallade han för Tati. Tati! Och jag löp och han var med sina stora armar och så tog han mig emot sån. Där kunde jag inte känna något som helst vunt. Där det var trygg. Där det var gott. Där det var mäktig. Det var en kraft som kunde beskytta mig. Men det var bara någon år. Sant? Men när jag blev frälst, det var en kraft som är evig. Och som har all makt i himmelen och på jorden som beskyttar oss. Och det finner vi i första Mosebok. När Gud uppenbarar för oss frälsaren i Kristus. När Herren uppenbarar för oss kärlighet av Jesus. När Herren uppenbarar för oss gaver av Jesus. Nåde av han, tillgivelse av han, uppståndelse av han. Det är det som vi har sett.
Och det är därför som vi går igen och igen och igen. För vi kan grave och grave och grave och grave. Och få finner vi mer och mer och mer. För det är Jesus. Och Jesus är oändlig. Och ordet är utömmelig. Och det kommer mer och mer och mer och mer och mer. Så mest du läser, mer du får. Och mer du får och mer du får. Halleluja. Det är fantastiskt. Till det som är här första gången. Gud ville uppenbara det som var vår tanke när vi begynte här. Det var vår tanke följande. Gud som är allmäktige. Gud som är perfekt. Ja. Och det kan vara också för de som följer med på alla de som vi ligger på YouTube. Det är som en liten resumé. Det som var det första tanke. Det första var att okej, det står att i begynnelsen skapte Gud himmelen och jorden var öde och tomt. Och där tanken begynte, eller på den måten begynte Herren att fortälla dessa tingene och uppenbara det av det som vi delar med er nu. Kan en Gud som är allmäktig, kan en Gud som är perfekt, kan en Gud som är vidunderlig, kan en Gud som är så, det står så fantastiskt i den engelska bibeln, det står att the beauty of his perfection. Den skönhet av hans fullkommenhet. Ja? Kan denne Gud skapa en jord som är öde och tom och i det mörke och full av död och eländighet och hopplöshet och allt och sånt? Kan det det? Nej. Nej, så enkelt är det. Nej. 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 Det går mot hans natur. Gud är lys. Det finns ingen mörke i han. Ska han skapa något som är mörke? Gud är fullkommen. Vill han skapa något som är öde? Gud är liv. Allt som är han växer. Du kan se det minsta blomster, det minsta frö, det blomster. Du kan se den lilla janta. Ha? Hur det växer varje dag, varje dag, varje dag ser du Gud i henne. Hur han utvecklar sig i henne. För hon och han är en del, de är en del av varandra. Gud är en del av människa och människa är en del av han. Bibeln säger att vi har tagit bolig i han och han har tagit bolig i oss. Kan denne Gud skapa något som är öde och tom? Nej. Vi är väldigt kategorisk. Nej. Och vi kan ta diskussionen senare. Helt okej. Men så tänker vi, ja. Gud. Vad är det som skedde? Men det står i min bibel att det var en som kom här. För att myrde, stjäle och ödelägge. Hur var jorden öde och tom? Visst en som kommer att stjäle här, hur blir det? Öde och tom. Vem var det? Jag såg dig när du falt du. Det var djävulen. När Gud skapte Edens hage, kan du tänka dig, Gud är så vidunderlig. Kan du tänka dig den allmäktige Gud? Det står i första Mosebok 2:8. Det står att han plantat en hage i Eden i öst. Gud lägger en hyll och plantar. Och det står att och han lät växa alla slags trä. Det var präktigt att se på och dejligt att äta av. Trä hade frukt. Men det var det var något som var inte så hyggeligt, för att inte bruka någon annan ord, som var på kunskap 3. Där var fienden, där var slangen. Jorden på hebraisk, ordet var är detsamma som ordet ble. I begynnelsen skapte Gud himmelen och jorden, punkten, och jorden ble. Det står i King James översättelse i 1611. Och jorden ble öde och tom. Och nu en ble på grund av ett eller annat som har skett. Och det är det som vi har startat med från den fundament. Och så går vi och studerar vidare. Det första som Gud säger blir det lys. Vilket lys? Blir det lys? Kvinnan i Johannes 8. En dame som blev tatt i hor.
och hon riskerar livet sitt. Men denna kvinnan, vet du vad jag identifierar mig med hon? Jag gör det. Jag identifierar mig med denna kvinnan som riskerade livet sitt för att vara med en man. Jag tror inte att denna kvinnan var på jakt efter någon sexuell tillfredsställelse. Nej. Jag tror att denna kvinnan var på jakt efter en liten portion av kärlighet. Det tror jag. Men oavsett det var en synd, och synd är synd. Gud vill aldrig överse synden. Nej, för Guds synd är synd, oavsett. Men så, när Herren möter den här personen, du säkert känner historien, sant? Johannes 8. Och går allesammans som ville stänga den här kvinnan på grund av att en så synd i den tid, en som drev hor, det var straffen, det var och stenas ihjäl. Och så de kom allesammans med lummen fulla av stenar. Jag ser alltid detsamma, jag lurar alltid det. Hur många stenar har jag i lummen min? Må Gud hjälpa oss för att fjärna det allesammans. Den som är utan synd kastar det första sten, och det ordet gäller mig idag här. Ja. Vet du vad? Denna kvinna sa icke ett enaste ord till Jesus. Hon var där. Hon var där. Var var mannen? Han försvann. Så feig han var. Så feig och liten han var. Hon var där. Och var klart för att mota stenen och bli henrättet. Den som har utan synd. Så det gick allesammans. Jesus säger, du, var är de som ville fördöma dig? Var är de? Har de gått allesammans? Ja, det gick allesammans. Och så säger Jesus, icke jag fördömer dig. Och så visst du läser vidare, vet du vad står där? Det står, jag är världens ljus. Jag är världens ljus. När Gud fadern säger, blir det ljus. Vilken ljus var det? Det är denne. Denne ljus. Jag är världens ljus. I den första dag där, visst vi ska ta det på det måttet, solen var icke ända på plats. Solen blev skapt den fjärde dag. Blir det ljus. Och så begynner livet att bli uppenbart för oss. Livet med Kristus. Frälsen i Kristus. Lyset som kommer upp i Kristus. Och så har vi gått dag efter dag, intill vi kom nå i det sista vers i kapitel 1. På vilken måte Gud varje dag fortäller oss en skritt till mot det eviga i himmelen, samman med han. Varje dag fortäller Gud till oss att han älskar oss. Varje dag fortäller Gud till dig och till mig om segern på korset. När fienden var klar till att ropa. Vi sa det här på mötet på torsdag. När Jesus hänger på korset. Och fiendens skare är klart för att jubla. Och de har alla raketer och allt möjligt för att fejra segern av det onda. Segern av ondskapen. Segern av djävulen. När de var klar, alla demoner klart för att fejra. Och Jesus i den sista sekund, i den sista lite, den sista droppen av blod, den sista gram av energi, eller ska vi kalla det sista, så ropar han. Kan du tänka dig på alla demoner, när de där klart för att begynna och fejra, men det är en Gud, det är Jesus som är klart för att proklamera att Gud är större, att han har all makt i himmelen och på jorden,
att det är sant när han säger i Johannes kapitel 15. Ingen tar livet ifrån mig. Nej. Jag sätter det till av mig själv. Jag har makt för att sätta det till. Och jag har makt för att ta det igen. Detta bud fick jag av min fader. Och han ska demonstrera på direkt. No? I den sista sekund. Och så ropar. Det är fullbrakt. Det är fullbrakt. Och fiendens här. Besegret. Besegret. Och himmelen. Kan du tänka dig himmelen? Kan du tänka dig, du huskar det? Det står i Markus 15:33. Det står att mellan den sjätte och den nionde timmen. Det var mörk. Det var mörk när Jesus hängde på korset. Det var mörk. Det skedde massa ting i den mörka perioden. I dessa tre timmarna i mörke. Det skedde mycket. Fadern tar ett uppgör mot synden. Icke mot synder. Mot synden. Jesus blev icke gjort till synder. Aldrig i livet. Jesus blev gjort till synd. Som det står skrivet. Han som visste icke av synd. Har Gud gjort till synd för oss. För att vi i ham skulle bli rättfärdiga för Gud. Han blev gjort till synd. Och i dessa tre timmarna, det är synden som hänger där. Och Gud allmäktige tar ett uppgör mot synden. Och i det mörka, ingen ska se vad som sker mellan pappan och sonen. Som är synden, icke synder, men synden. Men när han ropar, det är fullbrakt. Och få hänget revne från överste till nere. Lägg märke till. Från överste till nere. Icke motsatt. Det är himmelen själv som öppnar det. Det är himmelens kärlighet själv. Det är himmelens godhet själv. Det är himmelens lyset och renhet. Det är himmelens kärlighet som revne den få hänget. Så du och mig kan gå till Gud och säga till far. Här är jag. Jag kan komma till dig nu far. På trots av min synd. För han tog det synden. På korset. I mitt sted. Och så revner den för hänget. Och jag tror. Jag tror att fadern i himmelen. Jag tror att med hjärtat som var knust. Efter att ha sett. Hvordan du och mig har behandlat Jesus. Hvordan vi satte den tornekrona. Och låt han och spittet och sparket. Och gör grusomme mot han. Men fadern måtte hålla sig. Och icke kunde ta han. För i han skulle gå och ge sitt liv för dig. Och för mig. För att vi kan ta emot. Och mota evig liv. Och ditt namn blev skrivet i himmelen. För alltid. Är det fantastiskt? Är det fantastiskt med vår Gud? Detta står i skapelsenberättningen. Detta står där. När han samlat vanet på ett sted. Döden blev besegrad på ett sted på korset. När livet kommer efter segern på korset. När Gud skapte lyset, det stora lyset och den liten, det små. Som talar om Kristus och menigheten. Den nya dimension. En dimension av livet, en dimension av lys. En dimension av Gud som är nå det största miraklet. Guds menighet på barnet här. Guds menighet så att det ska visa till världen. Och det ska visa till alla att det är en Gud som älskar sitt folk. Och vi är en del av det. Och vi proklamerar Jesus. Och vi proklamerar att vi är syskon. Att vi älskar varandra. Virkelig. Att vi är glada i varandra. För de, vet du vad? För de
Vi är ett bröd. Fantastisk. Första går inte. De 16 och 17. Det som de kallar nattvärden. Och vi, även om vi är många, vi är ett, för vi har alla del i detta ene bröd. Vi är ett. Och vi är ett bröd. Varför ett bröd? För att människor kan smaka på det bröd. Och i det bröd är livet. I det bröd är en bekännelse och en proklamation att så ofta som dere äter detta bröd, och icke någon annan, så ofta som dere äter detta bröd, förkynner dere, vi proklamerar, va? Herrens död, korset. Så ofta som dere äter detta bröd, förkynner dere Herrens död, Herrens uppståndelsen, och Herrens himmelfart och Herrens genkomst. Varför? För vi är Guds folk. För vi är en del av han. För han kommer. Han kommer igen. Han kommer en dag. När vi icke tänker. En dag som plötsligt är han där. Plötsligt. Därför må vi vara klart och rädda. Plötsligt en kväll. Oj. Var är? Det är icke. Det är icke. Många har provat att göra film och fortällningen och sånt. Vad ska ske den dag? När pappa som aldrig ville ta emot Jesus kommer hem. Och kona sa igen och igen. Du må ta emot Jesus, du må ta emot Jesus, du må ta emot Jesus. Men pappa ville icke, för han är så stolt och intelligent och duktig. Så som jag var. Egentligen bara stolt och oförnuftig, för att se det milt. Och så kommer pappa hem. Mamma är inte hemma. Barn är inte hemma. Vänner är inte hemma. Ringer vänner är inte hemma. Där är inte hemma. Icke hemma. Var är det? Ingen vet. Jag är hemma. I himmelen. För alltid. Så ofta som det är ett rätt bröd. Vi proklamerar att vi har en Gud som dör för oss. För våra synder, för mina orenheter, för mina lögner. För mina, all de grusomma ting som jag gjorde. Men han tog på sig. Han tog på sig tornekrona. Knust, komplett orelagt. Komplett orelagt. Jag tror icke att Jesus har en hud mer än kanske någon centimeter. Är orelagt totalt. I mitt sted. Betalte min straff. Min straff. Jesus. Det står här. Men idag kan vi proklamera. Tack far. Tack pappa. Tusen tack för det du gav oss. Tusen tack för den Gud. Som är så vidunderlig. Som gav sig själv för oss. Som gav sig själv för mina barn. Som gav sig själv. Tusen tack, far. Solen och månen, ett bilde för Jesus och mänskligheten. Stjärna, ett bilde för var enkelt det som har gått till himmelen. Det lyser allt vidunderligt. Den femte dag, husker du? Den femte dag skapte han. Det står skapte han. Det står icke gjorde. Det står skapte han. Han skapte fåglarna. Mot logiken. Mot all logiken att en liten ting som kan fly. Ja, men vår tyngdekraft? Vår tyngdekraft? Går det an att fly? Ja, men det är så lätt. Ja, men ett orn. Eller en kondor i Chile, hermanito. Ja. Som är så gigantisk. Våran. För det är Noe. Gud ville visa oss
halleluja, att det finns två naturer. Han skapade fåglarna, och lägger märke till, det var en liten fågel. Och det stora kördjur, var går kördjuren? Nedover. Det stora, den tycker, nedover. Men den liten, uppover. Den liten, den nya människa, den nya skapt. Den lilla frö som Jesus plantat i våra hjärtan. När vi säger, ja Jesus, jag tror att du dör för mig. Är frälst. Det är en liten frö, en liten fågel som begynner fly uppover. Och den stora kördjur rätt till graven. Det gamla förgången, säg, allt är blivit nytt. På en övernaturlig, jag är icke övernaturlig att en kan fly överallt mot all logiken. Och vad är mot all logiken? Det är troen. Troen, det är helt ologisk. Älsk din fienden. Helt ologisk. Ologisk. Och tro på en man kom och dör på korset för mig. Ologisk. Men det är tro. Och troen. Troen är icke en födelse. Troen är icke en prestation. Troen är en person. Och han heter Jesus. Halleluja. Den femte dag. Han visar oss. Var ska du gå? Upp eller ned? Och den sjätte dag. Det vi har sett. Den sjätte dag. Där gjorde Gud. Icke skapte, men gjorde. Han med sina händer. Han gjorde med sina händer. Va? Med sina händer skapte Gud den nya människan i Kristus. Med sina händer. Med sin mun. Med sina fötter. Hvordan? Jo, med den vägen till Golgata. Med orden ifrån korset. Med tankene med tornekrona. Med händene naglet till korset. Sån skapte Gud den nya människan. Det står så fint i salmen 147. Han öppnade sin hand. Och tillfredsställde allt ditt behov. Han öppnade sin hand. Och tillfredsställa allt ditt behov vår på korset. I. Här står Jesaja 49:15. Jag ska aldrig förlata dig, aldrig slippa dig. Men Jesaja 49:16, det står att i bägge mina händer har jag mejslat dig. Det har vi sagt många gånger. Det må vi skriva. Jesaja 49:16. Se, i bägge mina händer har jag mejslat dig. Han öppnar sin hand och tillfredsställer allt min behov. Varför? För han har mejslat mig i sin hand. Och oavsett var han går, oavsett vad han gör, jag är där. Föran ögonen hans, föran hans hjärta, när i sin mun, när i sina tankar. För han älskar mig. För han älskar mig. Han öppnar sin hand. Och så proklamerar han Johannes 10:27. Ingen kan riva dig ut av min hand. Varför? För du har mejslat där i all evighet. Sån som när du sa ja till Jesus. Du blev skrivet namnet ditt i himmelen. Det är också. Han gjorde. Han gjorde oss. Med sina händer, med sina läppar, med sina tankar, med sitt hjärta, med sin vandring. Jesus gör oss fullkommen. För han är fullkommen. Och hans verk är fullkommen. Och när Gud såg det han hade gjort, som vi såg sista gången.
Och se, Gud ville visa till alla, till makter och myndigheter, vem är du? Gud var så glad, Herren var så glad. Se på min dotter, se på min son, se på Gud min här. Idag hämtar vi barnet, guten vårt. Och han satt. Och så begynte han att synge. Nu är en sång av Jan Honingdal som han ligger väldigt gott. Och han synger för Jesus. Jag såg han. Jag blev så rört. Bara för att se han. Bara för att se ögonen i hans. När han smiler. Så ren. Så ren. Så sant. Så lys. Det är Herren. När du ser den lilla janta. Det är Herren. Ögonen är rena. Uforurenset. Det är Herren. Och se. Han såg det han hade gjort. Och se. Se allesammans det hade jag gjort. Det är Gud som ropar om dig, bror och syster, om dig. Och om Herren kan bara ge oss den överbevisning om vad är vår identitet. Så som vi såg på den första dag. I. Ge dig med identitet, tillhörighet, stilling i Kristus. Och vite vem är vi? Och vite vad är vi? Se på korset. När du ser på korset så ser du vad är han? Och vem är han? På korset. Vad är han? Han är kärlighet. Vem är han? Han är Jesus. Och vi kan se också på en annan sida. Vad är jag? En synder. Men vem blir jag till? En prins i Kristus. Halleluja. Fantastisk. Fantastisk. Han såg det han hade gjort och se. Det var överallt måte gott. Och så som vi sa på mötet. Tack på torsdag. Det ordet. Över all måte gott på hebreisk. Betyder. Det kan icke vara bättre. Det kan icke vara bättre. Det är du. Ifölge hans ord. Gud sa det han hade gjort. Och sa. Det var över all måte gott. Och det var aften. Aften, ja. För Gud fullbrakte verk begynner på det mörke. Det var mörk på korset. Och det var aften och det var morgon. Varför? För den som flyttar mitt namn skall rättfärdighetens sol kommer upp med frälsen, med lägedom under sina vingar. Profeten Malakia kapitel 4, vers 2. För den som fryktar mitt namn. Vilken rädsel! Men det är en ärefrykt, en respekt för den vidunderlige Gud som kom. Jag hörde en gång en sång. Ja. Att han måtte göra sig liten och lik mig för att jag kunde bli som han. Han kom för att frälsa mig. Det kan du se. Han kom för att frälsa mig. Men när han kom och frälste så fick jag i varje fall en liten blink. En liten och skue lite grann på vem Jesus är. Som är över hur är inte någon religion.
Overhovedet ikke noen tvang eller pliktelse eller du må sånn og du må sånn og du må gå sånn eller du må sånn og du må klære deg sånn og du må... Nei. En Gud som er større enn alt det jeg kan forestille meg. En Gud som går over alle grenser for å hente meg. En Gud som er opptatt i det minsta mine tanker og mine følelser. Av vad som helst, den Gud är upptatt i mig för att han älskar mig. En Gud som är icke upptatt av att sätta mig i gang. Nu må du gå och bli evangelist eller bli missionär. Och bli... Nej, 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 nej. En Gud som vill, kom till mig. Kom till mig. Jag vill ge dig. Hvis du kommer till mig, jag vill ingenlunde kasta dig ut. Jag ska aldrig förlata dig och aldrig slippa dig. Se, jag är med dig alla dagar. Den är Gud. Den är min Gud som älskar mig. Och den är den Gud som gör att vi blir som desperat efter att veta mer. Desperat efter att kunna ropa, Jesus vi älskar dig. Halleluja. Där i katedralen min i Erkley så ropar jag, Jesus älskar dig! Halleluja. Om du inte tror, menar jag, det klickar för mig. Halleluja! Jesus, jag älskar dig! Så gott att kunna se. Och kunna se och djävulen, ja men du bara presterar blås i det du menar djävulen. Jag älskar Jesus! Uansett, icke på grund av den, men det är rikdom som är i Kristus, det är det fantastiska som är i Jesus, som ingen kan köpas, ingen av dessa tingene kan köpas i butiken, för det viktigaste ting. Vi kan icke se. Vi kan icke se. Charlie. Men du kan leva det. Du kan icke se till givelse. Men du kan leva det. Du kan njuta det. Du kan icke se miskunnhet. När du är helt skitten. Urein. Full av skyld. Full av synd. Och grusomhet. Och så kommer en ren och härlig Gud. Kom till mig. Men Jesus, jag är så skitten. Jesus, jag är så full av synd. Kom till mig. Jag älskar dig. Jesus kärlighet. Som kan inte beskrivas. Som kan inte refineras. Men som kan levas i den vidunderliga Gud som vi har. Jesu kärlighet som är smälte. Denne Gud. Se, han såg det han hade gjort. Han såg sitt frälsesverk för dig. Han såg du blev frälst. Och det var aften. Men det var mörkt. Solen kom med livet. Den sjätte dag. Slik fullände skapelsen. Den syvende dag. Sån blev fulländ. Och Gud såg skapelsen. Och det kan vi läsa här. Egentligen här skulle jag begynna idag. Vi ska läsa. Kapitel 2. Slik blev himmelen och jorden och hela deras här fullfört. Hvordan den blev fullfört? Slik blev den fullfört. Vad är det som fullände verket av Gud? Vad är det som är den sista signaturen? Den som är finishen. Det som är toppen. Det som är kronen av det som han gjorde. Det som är... Ja... Du vet,
en mästare, sant? En av dessa, jag ser alltid det som lägger maleriet och så signerar det. Den sista finishen tar en serie på malerier och så plötsligt liksom gör den sista sån färg och allt. Den sista, den toppen av toppen. Det som fulländer, det som grunnar, det som de har gjort i många års arbete och bla bla bla. Så här. Vad är det som fulländer det som Gud gjorde? Vad är det som kronar det som Gud gjorde? Det är dig. Det är dig. Slik blev fullfört, fulländ. Hvordan? Med dig. Och så säger i vers 2. På den 20:e dagen fullände Gud sitt verk, det han hade gjort. På den 20:e dagen vilte han för att hela sitt verk, det han hade gjort. Så välsigne Gud den 20:e dagen och helige dem. För på den dagen vilte han för hela sitt verk, det Gud hade skapat och format. Halleluja. Det blev klart etablert. Klart etablert. Att det som han begynte, och det står faktiskt, sant? Han ska fullföra. Han ska fullföra det han begynte med oss alla. Men det begynte där i första dagen. Det begynte i första dagen. När han ville att du aldrig mer skulle vandra i mörker. Aldrig mer i mörker. Aldrig någonsin i mörker. Så står i andra Korinthierbrevet kapitel 4, vers 16. Nej, 6. Gud bör lyset skina ut ifrån mörker. Och kan du tänka dig att det var allt mörk och så ser Gud lys? Fantastiskt. Allt det var mörk och så ser Gud, blir det lys. Gud som bör lyset och skina ut ifrån mörker. Vet du till vad eller till vår? Han, andra Korinther 4, 6. Han lade lyset i våra hjärtan. Så du aldrig någonsin ska vandra i mörker. Aldrig någonsin att du kan gå i det som är mörk. För det Gud har placerat, Gud har skapat lyset in i ditt hjärta. Gud som böt lyset skinne utifrån mörker. Det är han som lade lyset i våra hjärtan. För att kunskap om Guds härlighet i Jesu Kristi åsyn skinner fram. Gud etablerade sitt liv i oss. Och det blev danet och det blev etablerat. Jesus Kristus åsyn. Halleluja. Är det fantastiskt? Är det vidunderligt? Nej. Vandra i lys. Som han är lyset. Vidunderligt. Halleluja. Ja. Hvordan blev allt fullent? Det blev fullent i människan. Var? På korset. På korset. Halleluja. På korset. Gud vill det. Jag ska bara begynna med det ämne här. Jag skulle ta den här idag, men ja. Gud vill det. Och där kan vi spöra oss. Var Gud trött? Och då, bror och syster, jag önskar att invitera dig och se tingen lite på en lite högre plan än det som världen eller religionen ser på det. Vi har inte någon religion. Vi har en person. Vi har inte någon religion eller tradition, en kristlig tradition. Det står aldrig i Bibeln. Det står i Bibeln i förbindelse med traditionen. Så läser jag faktiskt att deras traditioner har ödelagt förhållandet mellan dig och deras Gud. Det står. Deras traditioner har ödelagt förhållandet mellan dig och deras Gud. Det står i Markus evangelium. Ja. Vi har icke något det. Vi har en person. Vi har en levande person som vi har sagt här. Att han vill vara med oss alla dagar oavsett. Han.
Gud, vi må ta det han på allvar och sätta han på den riktiga höjden. Selv om att han är här nere med oss, men han är där. Och vi må se den härlighet och fullkommenhet och den vidunderliga Gud som han är. Vi må se det. Gud vill det. Var du trött, Gud? I profeten Jesaja kapitel 40 står: Gud blir icke trött och icke mödig. Står det? Ja. Visst det står skrevet av Gud blir icke trött, det betyder att han blir icke trött. Och Gud som Gud, självföljligen, han kan icke bli trött. Jesus blir trött som människa. Ja, varför vill du Herren då? Visst du var icke trött? Vad var det som gör det att du vill det? Du, visst du husker? Jesus var en gång på en plats och så kom några personer. Och så de ville veta hvor han bodde och sånt. Faktiskt det står i Matteus 8. Matteus 8, 20. Det var någon som spurte Jesus, han. Och så Jesus säger: Människosönnen har icke en plats där han kan lägga sitt huvud på och vila. Var det sån bostavligen eller någon mer? Jag tror att Jesus hade många vänner. Marta, Maria, Lazarus, Johannes, Peter, många. Vad menar du Jesus där med det? Vad menar du Jesus med det? Jag vet inte, visst du någon gång har en fart till dig att för exempel du vet att du må göra det och det hemma. Du får inte fred. Du blir inte sån: jag vet att jag må göra det där. Och du blir inte rolig och tillfreds för du har fullfört det som du skulle göra. När min kona säger: kan du hjälpa mig att flytta den planten där eller ånden lite i hagen som jag är väldigt lat. Ja, kära Gud, de må ge mig kraft för att jobba i hagen. Men för jag är färdig med det så får jag nog en sån: oj. En manito. Vi är tvillingen. Halleluja. Det är samma smärta. Nej, men det som var det värsta för mig, det är stoppsuget. Därför har jag hjärteproblem. Där närmade jag till infarkt ganska fort. Men Jesus säger att han kan inte vila sitt huvud. Varför? Visst du tänker, i Johannes 4, det står att Jesus måste gå genom Samaria. För han visste att där var en person, en kvinna, som hade behov för honom. Det står i Johannes 4:4. Han måste gå genom Samaria. Det var något som han skulle göra. Och det samma här. Att han icke kan vilja hore sitt på någon plats. Det är icke som den bostaden där. Men det är den. Att det är en längsel och en törst. Som Jesus hela tiden. Hela tiden. Han har en längsel och en desperation. För att fullföra sitt verk. Det var att frälse. När han talade ifrån korset, Jesus snackade 7 gånger ifrån korset. Jag törster. Jag törster. Ja, Jesus, du säger du törster, men vad var det du sa till den samaritanska kvinnan? Visst du dricker av det vanen som jag ger dig, och vilken var det vanen som du ger dem? Vilken är den levande vanen? Vem sa att jag är den levande vann? Vilken vann? Det är dig själv. Det är ditt liv, Jesus. Det är han själv som är det levande vannet. Varför törste du då? Han törste för att fullföra sitt verk. Han törste för att kunna se det är fullbracht.
Han törster för att himmelen ska jubla över segern mot de fienden och frälsen var ett faktum. Han törster. Halleluja. Jesus kunde inte vilja. Varför? Fördi han törster. Fördi det var en rop i hans hjärta. Det innerste av han. Det var klart och det var en längsel. Efter att kunna ropa ut till hela universet. Det är fullbrakt. Det var Jesus största längsel. Att kunna fullföra sitt verk på jorden. Så lika du och mig kunde bli frälst. Och kunde bli i Guds rike. Som det var hans egentliga uppgave. Och överföra Guds rike in i våra hjärtan. Många ska säga. Där är Guds rike och där är Guds rike och där är Guds rike. Icke hör och icke gå där. För Guds rike är i där. Halleluja. I där. Varför kan icke du vila? För det var detta. En längsel om att frälsa. En längsel om att fullföra. Sitt fullbrakte verk. Så Gud, varför vill inte du Gud? Han vill inte, för det hans verk var fullbrakt. Icke för det han var trött, men för det hans verk var fullbrakt. Halleluja. Halleluja. Och vi ska inte gå in i en diskussion, men visst du läser Kolosserbrevet 2:16. Det står, må ingen förföra det när det gäller nymån eller sabbaten. Dessa ting är en skygge av den som skulle komma. Och vem är den som skulle komma? Det är han. Den sjätte dag blev människa färdiglaget. Fantastisk. Det sa vi också sist. Den sjätte dag. Det vill säga. Den första natt. Som människa. Jag kan tänka mig. Hvordan människa var. Nyskapt. Nye. 0 kilometer. Ja. Det är fantastiskt flott. Ja. Det står icke av Eva var blondin eller brunette. Det står icke. Men säkert mycket vackert. Ja. Och då ser vi, okej. Okay? Människa. Den första natt människa går och lägger sig. Vad var det tanken? När jag går och lägger mig så tänker jag imorgon. Men jag står upp på den och den tiden så måste jag göra sån och sån och sån och sån och sån. Du står upp till och går på jobb. Till och jobb, till och gör, ja sant, till och gå på skola och så vidare. Här, de vaknat. Tror du att de snorkar? Kanske det var. Så väldigt djupt. De sov och de vaknat till vila. Är det fantastiskt? De vaknat till syvende dag, de vaknat till vila. De vågnet icke till sträv. De vågnet icke till desperation. De vågnet till vila. Varför? För det verket var fullbrakt. Amen. Halleluja. Gud ville för att sitt verk var fullbrakt. Och detta pekar på att din och min vilja, det ska vi gå i nästa timme. Din och min vilja är icke på en dag. Hör det jag säger. Din och min vilja är icke på en dag. Jesus sa. Kom till mig. Jag vill ge dig. Sträv. Jag vill ge dig. Vila. Når. På lördag eller på söndag. Kom till mig, jag vill ge dig vila på måndag, på tisdag, på onsdag, på torsdag, på fredag, på lördag, på söndag, på måndag, på tisdag, alla dagar. Halleluja! Bara smil. Bara smil.
Av och till det är gott att bli lite sån och konfronterat. Är en tradition, en religion eller är Guds ord? Jag husker jag blev inviterad till det heliga trekongefest. De tre heliga kongefest. Och ska gå runt en juletre. Desto rikare var tre, desto rikare var konge och desto rikare var helige. Ha? Min vilja och din vilja, bror och syster, det är inte på en dag, det är på ett människa. Och visst du läser Hebreerbrevet, det står i bekräftade. Därför han sätter upp en ny dag, kolonne, i dag. Hebreerbrevet 4. I dag. Din vilja är akkurat när du säger till han. Att fysiskt sett tränger vi och vilja det nog en hand. Men Guds vilja snackar inte om passivitet. Det snackar inte om att lägga sig på soffan utan att göra något. Nej, det snackar om en annan vila. Det snackar om att vila av att veta jag är frälst. Jag är icke förbannad, jag är icke fördömd. Jag är icke till förtapelse. Men jag har evig liv och jag är älskad av Gud. Och jag vilar i hans löften, i hans kärlighet, i hans närvar. Halleluja. Gud är god. Gud är god. Jesus är vidunderlig. Och han har gjort allt för dig. Allt för att du ska ha det gott med han. Från evigheten av till evighet. Från evighet till evighet. Se, i bägge mina händer har jag mejslat dig. Halleluja. Jag älskar dig med en evig kärlighet. Jag ska aldrig förlata dig och aldrig slippa dig. Kan du tänka dig? När du gråter. När det är vunt. När det är vanskelig. Jag tänker på min dotter varje dag, många gånger om dagen. Hon är så syk. Men Jesus har sagt. Jag ska aldrig förlata dig. Och aldrig slippa dig. Och jag vet att han är där. Och att han är här. Jag vet. Det kan kännas hans närhet. Det kan känna. För han älskar oss. Med en evig kärlighet. Far, jag tackar dig. Vi prisar dig Jesus. Vi lovar dig. Tusen tack för den här kvällen. Tusen tack för ditt ord Jesus som var så vidunderlig. Tusen tack för det du var här. Jag ber för mina sösken Herre. Jag ber Jesus för varje av dem Herre. Som ska höra dessa orden Jesus. Att du möter dem. Med din kärlighet och med din nåd. Tusen tack Herre för din vila. Tusen tack för det du har gjort. Tusen tack för ditt kors. Tusen tack Herre. Tusen tack Jesus. Du är vidunderlig Herre.